Tack, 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 tack så mycket, tack så mycket. Tack, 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 tack. Kvotering fungerar, kvotering fungerar. Det är en svart man på TV, hej Sverige. Egentligen, jag inte alltid pratar så här, utan när jag söker jobb, då har de lättare att förstå mig om jag talar svenska. För att då det är lättare att få jobbet på det sättet när jag kommer in som invandrare. Och nu står alla så här. Eller skämtar han med oss nu och pratar egentligen inte så där? Skitbra. Ja, jag vet inte, som sagt, jag heter Kodjo Akolor. Och jag vet inte, det blir alltid en intressekonflikt när folk bara, ja, hej Peter, och Kodjo, de bara, shit, du är ju svenska. Och det blir lite konstigt liksom, och det kan jag förstå, för jag menar, vem fan adopterar en unge och bara, rah, rah, såja, såja, Anders, Peter, i och för sig, han har väldigt stor kuk, Kodjo. Kodjo får det bli. Ja. Nej, men alltså, jag vet, det är ändå en sån här sjuk grej, för jag menar, som sagt, jag kan ju bra svenska, relativt bra. Och jag gick för att söka jobb, gick till arbetsförmedlingen, satte mig ner och pratade med arbetsförmedlaren innan. Och hon bara, Kodjo, inte adopterad, du kan väldigt bra svenska. Jag bara, tack. Hon bara, jo men varsågod. Så vi ska fixa ett jobb till dig där du får träffa nya människor hela tiden. Du vet, umgås med folk. Spärrvakt, hur låter det? Grej, jag menar, alltså, jag förstod inte hur illa det är att jobba som spärrvakt. För jag sitter där min första dag i min smurfblå kostym, så kommer det fram en gammal pensionär och bara, excuse me, Mr. Negro. Me and my husband Gunnar, we two would like to, Gunnar, nej men Gunnar kom, ursäkta. Nej, han kan inte. Han är ju svart som sot. Han kan inte svenska. Hur säger man ropsten så att han förstår? Nej, jag kan inte klicka med tungan så där, Gunnar. Okej, du säger... Okej. Okay. We would like to go to Shoutstone, two people, Negro, please. Tack. Tack. Lugn. Vi har bara kommit halvvägs på resan. Men jag såg upp mig därifrån. För jag kände bara, jag pallar inte mer det här skiten längre. Och jag kände bara, jag måste hitta någonting som nischar mig liksom, som jag kan komma in på, som ingen annan har gjort sedan tidigare liksom. Och jag kom på en grej, och hur många här, det är bara klappa, har någonsin sett en sån här svart här, spelman på tåg eller pendel eller buss eller någonting? Jag har aldrig sett någon svart snubbe stå där och bara, eller gå runt till folk och bara, ge mig pengar, de är okej. En annan grej som jag absolut inte förstår, det är någon sån här trend som har börjat gå nu med att så här, alla äldre svenska gubbar åker till Thailand och gör sitt. Och de äldre svenska kvinnorna bara, fuck it, vi vill också ha någonting att åka till. Så de drar till Gambia, där alla är, ni vet. Ja, jag menar, ärligt talat, är du någonstans runt 40 och träffar en kille som kanske 20-25 och han bara kommer fram till dig och bara, hello white lady, you are beautiful like snowflake, whatever that is. You are very beautiful. I want to marry you, have babies, and maybe go to Sweden and take all your money. And I just want you to know that I love the way your breasts are hanging on the floor. Och hon blev ändå smickrad. Hänger ni med? Hon blev ändå smickrad. Thank you. Förut, kommer ni ihåg förut när det brukade vara vinter? Alltså det enda som är kvar med vintern är att solen bara försvinner. Och är det någonting konstigt som händer med alla svenskar när solen försvinner? För då helt plötsligt mår ni dåligt. Nej men solen är borta och jag mår så dåligt och jag känner mig stressad. Jag mår inte bra. Och man typ, varför? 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 Jag är för fan utbränd. Jag har gått rakt in i väggen för fan. Min näsa ser ut som din. Jag har inget bra, okej? Okay. Man bara, men varför? Men för att jag har jobb. För jag har bostad. Och jag har bil och det är skitjobbigt. Tack. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket. Tack.
när lamporna släcks så är vi alla svarta. Tack så hemskt mycket för mig, ett Kodjak Lore.